Okej, denna gången vi ska titta på 10 potenser. Okej, 10 potenser är basen är hela tiden 10. Så när vi pratar om 10 potenser, basen är hela tiden 10. Jag skriver x där. Så exponenten spelar ingen roll, men basen måste vara 10 för att bli kallad 10 potens. Okej? Du får muta dig. Stäng av mikrofonen. Stäng av mic. Så till exempel 10 upphöjt till 2. Vad betyder det där? Det är 5. Jam. 100. Det är aldrig 5. Det är 100. Bra. Jättebra. Okay. Eller 10 multiplicerar med 10. 10 upphöjt till 5. Vad blir det? 1 miljard. Multiplicera med 10. Multiplicera med 10. Multiplicera med 10. Multiplicera med 10. Det är... 1 miljon. Nej. Det är bara 100 000. 100 000. Okej. Så den där tvåan där, den berättar hur många nollor ska ni sätta i. Den där femman där, den berättar hur många nollor ni ska sätta i. Hänger ni med? Yes. Va bra. Så 10 upphöjt till 3. 1000. 1000. Jättebra. Så det är egentligen bara att man har 3 nollor typ för varje nummer som är upphöjt. Precis, precis. Det är sant. Mm. 3 upphöjt till 6. Miljon. 1 miljon. 1 miljon. Bra. Då alla fattar det. Eller hur? Ja. 10 upphöjt till 1. 10. 10. Jättebra. Jättebra. Okay. Det har ni fattat redan. 10 potenser. Eller hur? Yes. Ja. Vad bra. Nu ska vi titta på vad den kallas grundpotensform. Stäng din mikrofon, är du snäll. När du pratar med någon. Ja, grundpotensform är så här. Till exempel... Jag har, vi börjar med 30 till exempel. Okej. I faktorform, i faktor, det är samma sak som 3 multiplicerar med 10. Fattar ni? Ja. Vad bra. Okej. När jag har 500. I faktorform är samma sak som 5 gånger 100. Multiplicerar med 100. Okay. Och sen så skriver jag här nu 5 multiplicerar med 10 upphöjt till 2. Fattar ni det? Ja. Okej. Okay. Okay. Och den här nu, den som kallas grundpotens. Form. Fråga. Nej. Okej. Nu ska vi ha mer. 16 000. Där nu.
Kanske ni tänker att ja, det är 16 multiplicerar med 1000. Eller hur? Ja. Ja, det, ja. Kan, det är ju naturligt att tänka. Multiplicerar 10 upphöjt till 3. Okay? Det är naturligt att tänka. Men det här är inte grundpotensform, den här. Okay. Grundpotensform är, om jag kallar på den här, multiplicera med 10 upphöjt till x. Det fattar ni att det finns ett tal. Det finns 10 upphöjt till någonting. A är hela tiden mellan 1 och 10. Okay? A är hela tiden mellan 1 och 10. Inte mer, inte mindre än 1, inte mer än 10. Fattar ni? Så om jag skulle tänka på den här 16 i faktorform, det är samma sak som 1,6 gånger 10. Alla fattar det? Det är stora 10. Men den här 1,6 är mindre än 10. Okej. Okay. 16 är stora 10. Nej, den där före, där uppe, här uppe, där, det är 16. Det är sant. Men om jag skulle göra den i faktorform, 16 är samma sak som 1,6 multiplicerat med 10. Är det sant? Okej, bara multiplicerat med 10. Ja, det bara den, vi pratar bara om 16. Okej. Okay. Okej. Okay. Multiplicera med 10 upphöjt till 3. Därför att vi har 1000 där. Nu har vi 1,6. Multiplicera med 10 upphöjt till 4. 4, okej. Okay. Okay. Så 16 000. Om ni lyssnar på vad jag säger nu. 16 000. Det betyder egentligen 1,6 multiplicerat med 10 000. Fattar ni det? Den här 16 000 är samma sak som 1,6 multiplicerat med 10 000. Därför att det är 16 000. Okej? Okay. Ja. Bra. Och det blir lättare att se att det är med att det är 10 upphöjt till 4. Okej, okay, mer exempel. Så om du nummer blir så, om du är så stora, till exempel 16 000, vi gör så här. Eller till exempel 25 000. Eller ja, precis. Okej. Okay. Ja. Ja. Vi måste göra så här så att det blir enklare att se. Det är grundpotensform. På provet, om jag kommer att testa den här på provet, så skriver jag, alltså säger jag att skriv i grundpotensform. Okej. Okay. Nu ska vi titta på. Vi ska skriva den i grundpotensform. Okej. Okay. Så jag läser talet. Så ser ni, säg till mig vad skulle stå här. Multiplicera med 10 upphöjt till. Och vad skulle stå? Nej, inte 10. Vi börjar inte med 10 än. Okej, okay. Vad skulle stå här? 1,35. Bra. Gånger 10. Ja, inte än, inte i 10 än. Vad skulle, om jag läser 1350, vad skulle jag multiplicera 1,35 så att det blir 1350? Multiplicera med
tusen, va? Lyssna på vad jag säger. 1350. Så jag har 1000 där. Är ni med? 1350. Så blir den här 1,35 multiplicerar med 10.3. Okej. Nu kanske är det dags för mig att introducera hur man flyttar kommatecken. Lyssna noga. Här är min kommatecken just nu. Fattar ni? Vi ska flytta den till vänster så att det blir bara mellan 1 och 9. Så jag ska flytta den 1, 2, 3. Okej. Så nu har jag 1,35 multiplicerar med 10 upphöjt till. Hur många gånger har jag flyttat? Den kommer 3. Där uppe. Alla fattar? Ja. Nej. Ja. Ja. Vad bra. Då gör vi mer exempel. Okej. Okay. I grundpotensform. Tre, 53 gånger 100. Det är 35, inte 53, det är 350. Ja, 35 gånger 1000. Ja, det ska vara mellan 3,5. 3,5, jättebra. Okay. 3,5. Gånger 100 eller 10 på ett till? 2. Okej, här är kammatecken. 1, 2. Okej. Ja, vi tar lite till. Vi fortsätter. Jag vet inte varför min dator idag är. I 10 potensform. 7,9 gånger 10 potens. 1000. Det potens är 4. 10,000. Ja, då det är 10 och 4. Jag ska göra en gång till. 1, 2, 3, 4. Okej. Vad säger andra? Ja. Vad är det bra? Okej, ni får stänga. Stänga igen, okej. Stäng mikrofonen igen. I grundpotensform. 4,5 gånger 10 potens 3. Upphöjt till 3. Vad bra. 1, 2, 3. Jättebra. Vad säger andra? Ska vi gå vidare eller? Vill ni ha mer exempel? Mer exempel. Mer exempel, okej. Okay. 9,3. Vad händer med sexan då? 9,3. Det är 93,6. Det är bra. Nej. 9,3. Ja. Det måste vara mellan 1 och 9 hela tiden. Det är mellan 1 och 9. Okej.
10 potens 3. Och på ett del? 3. Därför att här är det 1, 2, 3. Vad säger andra? Ska vi ha mer exempel eller ska vi gå vidare? Så jag tror vi går vidare. Jag tror alla har förstått. Vad säger andra? Det är bara Sharif som sa. Ja, då går vidare. Vi går vidare. Vi går vidare. Jättebra. Vi ska räkna nu. Vad är produkten? Fyra tusen 360. Om jag skriver den som du sa. 4360. Är du säkert att det är det? Nej, vad bra. Det är 43 600. Det är 43 600. Jättebra. Om man har gjort till vänster innan, då går man till höger nu. Okej? Så vi 4,36. Den där femman visar att vi ska flytta fem gånger. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nej, då har vi fel till och med. Vad? Det ska vara 436 000. Ja, det. Du behöver ha extra noll, ett noll. Du behöver en till där. Ja, en till. Yes. Okej. Okay. Vad sa du? Okej, okay. Jag ska förklara så här. 4,36. Den här 10,5 är samma sak som 100 000, eller hur? Ja. 10,5 är samma sak som 100 000. Så jag måste ha 400 000. Därför att 4 gånger 100 000 är 400 000. Så det måste vara 436 000. Vad heter det? En gång till. Ja, men utan den här noll i mitten. Är det inte 32 700? Inte. Vad säger du innan? Utan den här nollan i mitten. Då heter den 3270. Men du sa 32 070. Oh, det där. Okej. Jag säger det fel. Vi ska titta. Ja. 3,27 multiplicerar med 1000 den där, va? Den här är 1000, eller hur? Ja. Vi ska flytta kommatecken tre gånger. Då måste vara 3270. Okej. Är det svårt? Nej. Det är svårt. Nej, precis. Det var inte så svårt, eller hur? Ibland. Ibland. Så. $6,350. Hej. 63 500. Nej, 5 000.
Vad säger du? Du kan inte säga 63 000, 5 000. Hon menar 63. Det går inte, eller? Jag menar 6,35 gånger 10 000. Ja, jättebra. 6,35 multiplicerar med 10 000. Vad bra. Och det blir? 63 500. 1500. Jättebra. Okej. Okay. Frågor? Det finns ingen tid, vi är klart. No. Fem år, ja. Två. Det var okej. Okay. Yes. Ja. Så enligt planeringen, ni ska räkna sidan 68 till 72, uppgifter 64 till 90. Den som ni ska göra för imorgon. Vi har lektion imorgon. Så jag förväntar prov imorgon, så jag är inte här imorgon. Yes, det fattar jag. Men de som har inget prov, så förväntar jag att ni har frågor imorgon. Japp. Okej, ha det bra med er. Jobba lite.